Ja, välkomna till fredagssoffan. Det är Janne Persson här, heter jag. Och jag är kompetenssamordnare i Borås stad och jag ska lotsa er igenom det här programmet. Den här morgonen vet jag att det finns en del brandmän och kanske till och med av en del före detta brandmän som sitter och tittar på oss. Jag vet även att det finns en del i Göteborg som sitter och tittar. Storebror, eller navet i väster som de kallar sig, har faktiskt lite funderingar på att köra igång något liknande den här fredagssoffan. Så de tittar på oss. Och vid min sida idag så har jag en brandman som heter Andreas Persson. Välkommen. Tack så mycket. Vi är inte släkt. Nej, precis. Du har möjligtvis släkt. Ja, precis. Ja, det har du. Ja, okay. Ja, brandkåren som ni heter i folkmun, ni har ju verkligen hamnat i hetluften här. Ska vi ta det från början? Det här med SERF, det är alltså Södra Älvsborgs räddningstjänstförbund. Vilka är det som ingår i det? Ja, precis som du säger, ett kommunalförbund där 6 kommuner är med i Södra Älvsborgs räddningstjänstförbund. Vad är det för kommuner? Det är Borås givetvis då, det är Bollebygd, det är Mark, det är Tranemo, det är Ulricehamn och det är Svenljunga. Ja. Ett stort område. Jättestort. Ja, funkar säkert det? 10 gånger 10 mil. Ja. Om man åker från ena hörnet till andra. Ja. Och så har ni då deltidsbrandkår också? Absolut. Vi har en ribbkår. 24 brandkårer, små brandkårer då. Vi har även några räddningsvärn. Och så 2 stycken heltidsstationer då, i Borås och i Skene. I Borås och Skene, okej. Yes. Ja, just det. Men hur är det med rekrytering? Jag läser i tidningen och hör i andra medier här att det är lite svårt att få deltidsbrandmän. Ja, absolut. Det måste ju finnas folk som bor på orten där brandkåren ligger. Och de måste ju jobba i närheten av brandkåren där också då, så att de kan komma in inom en rimlig tid som oftast är mellan 5 och 7 minuter. Okay. Till stationen om larmet går. Hur ser du på framtiden? Kommer man att lägga ner deltidsbrandkåren? Eller? Det är väldigt svårt att säga, men det får vi hoppas att man ska behöva göra på grund av personalbrist. För de gör nytta när de kommer först till plats och så? Ja, absolut. Det finns ju 24 brandkårer varav det bara är 2 stycken som är heltid. Så det är de som är den stora delen av SERF egentligen. Mm. Hur är det med rekryteringen där med kvinnor, män? Jag ser inga tjejer som är brandmän. Nej, precis. Det är dåligt med kvinnor inom räddningstjänsten. Har ni något på gång? Vi har en tjej i Borås som kommer att börja ett sommarvikariat nu då, under maj månad. Och den första på rätt så många år som vi har lyckats få in på heltidsstationen i Borås. Då. Sen har vi en tjej i Skene som jobbar. Ja. Men hon är anställd, precis. Ja. Men de är få och de är svåra att få tag i. Ja, det här med arbetsmiljön är kanske något som gör att folk tänker sig mer än en gång innan man går in i kåren. Ja, absolut. Det kan ju vara en del i det. Du är ju brandman och du är ju ute på plats när det händer. Och sen är du huvudskyddsombud också. Mm, precis. Du jobbar med de här frågorna, med arbetsmiljöfrågorna. Ja, lite grann. Absolut, det gör vi. Är det mycket samsyn mellan arbetsgivare och er som jobbar ute? Ja, det får jag nog säga. Arbetsgivarna är ju klart, de är ju måna om sin personal. Och vi ska aldrig riskera någonting ute på arbetsplats eller på en olycksplats. Men det är klart, ibland så andas man in mycket rök och det är väldigt svårt att skydda sig mot allt. Ja, om vi ska lyfta den här diskussionen då, eller vad ska jag säga, snacket då lite högre än den här beryktade Harlem Shake då, så är ju detta lite grann en insats kring det här med att få ihop pengar till mer forskning kring just det här med ert arbete då. Mm. Ja, nej, men det finns ju en stiftelse relativt nystartad där som har ett 90-konto där man kan skänka pengar till forskningen. Man kan köpa en pin, bland annat en röd brandslang. Röda slangen. Precis. Vad fylligt påhittat. Ja.
Så skänker man pengar då till forskning och utveckling så att brandmännen ska vara friskare i framtiden och inte få cancer då. Ja, jag läste någonstans att det var en kille som hade fått prostatacancer där och han satte det i samband med sitt yrkesutövande där då. Hur är det egentligen prostatacancer? Det är ju den vanligaste cancerformen för oss män. Ja. Det är ungefär som bröstcancer för tjejerna. Ja, precis. Det får man oavsett om man är brandman eller ej. Ja, jo, självklart kan man ju få det. Men man har ju sett att cancerriskerna ökar för brandmän. Mm. Och det är gjort mycket forskning på det i världen faktiskt. Och, Sven-Åke pratade, det är brandchefen i Borås stad då. Eller inom räddningsförbundet där, va? Mm. Ja. Han pratade om att de hade någon undersökning i USA som hade gjort just stickprov på brandmän då. Ja, det är gjort. Man har kommit fram till ja, man har ju till och med i USA, Kanada och Australien har man ju klassat vissa cancerformer som arbetsskada. Okay. Och det går rätt så långt. Då har man ju sett ett tydligt samband där. Sen var det en annan brandman som då sa att han inte ville vara rökdykare mera och så här. Och är det där som man utsatts mest för det här? Men de har ju hel mundering på sig. Ja, absolut. Man har ju mask på sig så man inte andas in röken. Men det är inte bara i lungorna det går ner utan det kommer ju på huden. Och där har man ju sett att huden tar upp väldigt, väldigt mycket gifter. Så huden är ett minst lika stort problem. Och vi har ju jättefina kläder och så där. Men de andas ju. Ja. Och då släpper de ju även in gifter. Okay. Så det är ett minst lika stort problem att man är i en rökig miljö. Då. I miljön, ja. Du har andra risker som ni utsätter dig för. Kan du berätta om något annat som ni jobbar med specifikt? Ja, man kan ju ta det som före, under och efter olyckan. Efter olyckan så måste man ju ta hand om skit i material. Slang ska tvättas och rökskydd ska tvättas och då kommer man återigen i kontakt med alla sot och rökpartiklar om man får det på händer och sådär då. Och även alla larmkläder som exempelvis hänger på brandstationen. Vi är jätteduktiga på att tvätta men man har ju sett att all skit försvinner inte ur kläderna då. Utan det sitter kvar och det går ju inte bara brandpersonal utan det kan ju och Sven-Åke då som går igenom larmkläderna och kanske 5-6-7 gånger på en dag och får den skiten på sig också. Ja, det är mycket att tänka på här. Vi ska väl inte bli långvariga när det gäller detta. Nu har ni fått väldigt mycket uppmärksamhet här. Nu går ni ut på torget och med börser och samlar in pengar imorgon då när ni har fått den här uppmärksamheten. Eller hur funkar det? Ja, tänk om det vore så bra. Men det har du inte tänkt på. Nej, det var tips ifrån tips ifrån fredagssoffan. Ja, precis. Nej, däremot så kan man ju gå in på rödaslangen.se och köpa den här pinsen då och faktiskt bidra lite. Det är en bra grej. Vi får köpa pinsen och stödja den här forskningen för cancer då. Och sen sista frågan. Det måste ju vara vilken utav figurerna var det som du var? Som jag var. Du var inte ens med? Nej, som tur är, eller otur, hur man nu ser det, så var jag inte med. Ja, ja. Nej. Vi önskar alla brandmän i Borås och inom SERF och i Sverige lycka till med den här insamlandet av pengar för cancerforskningen. Och tackar från soffan. Tack så bra, Andreas. Ja, tack själv.